Tillbaka på en ny episod av GTA Online. Åh, vad roligt det här. Så kul alltså att bara spela. Jag är där. Runka på sår. Älskar linjer trots allt. Älskar linjer trots allt fötter. Gosiga. Fina. Allt på henne är fint. Ha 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 ha.
Sorry, Rich. Oh, inne på fan. Så jag går. Jag var inne, vad var jag inne? Oh. Go to work. Gubbe. Och du ses. Juicen är slut. Massa juice. Törstig. Törstig för fan. Vänta! Fota mig igår där. Gå på, gå på. Svida nu på. Det är för lek.
ser mätt. Jag måste mätt. Cellmätt. Hur det går. Ja, fan. Gå över med. Runt på stå. Jag har en mätt. Mätt det här. Så håller jag igår fram. Tätt. Runka. Sålde jag fan igår. Runka på. Det sålde jag igår ju. Typiskt runka på. Typiskt runka på. Runka på. Inte typiskt. Sålde jag fan igår ju. På runkat. Ja. Kunde jag stå här. Kan jag påstå, så kommer jag inte vara. Funka. Och man svider på annat. Ögonen svider på annat. Ögonen svider på annat. Kliar nästan. Nästan kliar. Ögonen svider, nästan kliar. Fan, jävlas. Vad är det? Runka på. Supplies came in with a bigger shipment. Runka ut. Runka ut härifrån. Bim sidor igen. Bort. Bim sidor igen. Det är här för. Ögonen svider på annat. Ögonen svider. Tokig. Musikhet. Känns det här. Hela tiden.
Obama ma to. Few main labs, その回。お、ビラや。ビビビちゃいますよね。ついて。ああ。やばいスピードなんかも。そう。Sigue mi abrazo, hombre. Sì, deve passare. Going to go in.
Bon. Non, spring dans le van. Bien. Ik van de haal ik het dans. Ik van het dans daar. Haal ik het de. Ziet er wel op jaren. Haal ik het de. Een kapoor. Haal ik het dans. Quante è? Fusca. Fuskar va? Fuskar va?
Stick it out! Fusk upp jävlar! Gubbjävlar! Styckas! Gubbhelvete! Fusk upp han! Gubbjävlar! Men fusk upp han! Fusk jävlar fuskgubbar! Fusk upp han! No weapons står det. Killen. Vad har han? No weapons. Jag har han på vapen. Jävlar som han får. Gubbjävlar! Spursen. Gubbjävel. Slå ihjäl dig! Kommer det flaskor här. Flask. Du är en idiot gubbe. Spurs. I'm the Joker. I'm kicking your ass. Gubbar, sparka sönder er! Sparka sönder er! Slåss här med grymma grejer! Gubbar! Stampa! Stampa! Idiotgubbar! Slåss med grejer! Flaskor och grejer! Nej, det är wrestling va? Wrestling. Wrestling och gubbarna. Det är wrestling och gubbarna. Men okej, jag bor inte på dem. Där får vi. Jag bor där. Jag rukar på gubbar. Pissvilen slåss för annat. Barroom brawl. Bar fight. Funkar bra. Funkar så. Funkar då, funkar då, funkar då, funkar då. Funkar då, funkar då, funkar då. Funkar på. Funkar på. Funkar då. Funkar då så blir det bra. Funkar då så blir det bra. Funke! Svira vad jag har. Lösnet. Wow, svider det bara. Skriker du nästan då? Kletögon här. Kletögon. Kletögon. Klabba ögon här. Knulla.
Ja, so. Klockar där! Klockar alltid man ingår. Varför klockar alltid man ingår? Kliar i näsan som vanligt. Näsan kliar över. Ögonen svider av. Okej. Får den ens plats här inne? What can the best mechanic in LS do for you? Smile now. Kom så där. Rucka på Sally. Kom så där. Yeah, well. Det svider där, va? Ögonen svider förbannat. Ögonen svider då. Ögonen svider. Ögonen svider förbannat. Hon har ögon att svida! Som på annat! Ögon att svida! Gosh! Hur lång tid jag kommer åka dit? Näsan kliar förbannat. Det kliar så i näsan. Ögonen svider. Tråkigt. Top range kvar. Det var top range. Bilar kvar, säger jag. Lunga på, lunga på, lunga på, lunga på. Lunga på, lunga på, lunga på. Funga då, funga då, funga då. Funga då, funga då, funga då, funga då. Åh, det svider jag bara. Funga inte då, säger jag. Åh, vinst det. Okay, you good to go? Get over to the buyer without sustaining damage, and we'll get the full amount. Yes. Vince, yeah. Hold on, Vince. Yeah. Utav er, Ida!
この野郎。よし、ポリソルさんが。さよなら。ポリソルさん。ブルシュアクセスロン援軍それこれがビンチでファンスティアミさんスティアミさんスティアミさんスティアミさんビンチでklia ansiktet, klia näsan, vad fan. Harry, Reaper. Reaper levererar.
Aha. Vad händer just här? Trycker mig och knappar jag. Måste jag det? Tvångstrycka. Saker vi! Jag svir på varandra. Nu är jag press på taket. Jag är uppe. Så. Pressen är uppe. Kolla med uppe sådana. Stanna.
komma. Stå där, stå. Fasta, fasta med. Flyger det hit. Great work. For once in my life,
I'm not gonna be responsible for the death of an interesting neighborhood. Skoranka. Kliar i huvudet. Måste duscha också. Duscha jag också. Åh, vims i huvudet. Vims i huvudet. Åh, vims i huvudet. Det där vims i huvudet. Vims i huvudet. Så vims i huvudet. Åh. Varför blir det så här för obehaglig känsla? Kolla en sak. Så ska man röka fullt. Sen går den här på. 1, 2, 3, 4, 5. Fem stycken har jag. Jag väntar här. Måste jag fan. Fan. Hämta ner mina pressor. Kanske här pressen. Spåna. Spånar bort från taket igen. Så här, spånar bort från taket. Hola! Han kan vara. Vad är det fint jag står? Duscha snart. Må bättre. Ta. Gå på. Spelpaus igen. Inte spelpaus igen. Svider spelpaus. Okay, my friend, you want a popular club? You gotta know how to charm. A compliment here, a free bottle there, and there, and there. It's way more free bottles than compliments, which is why you're gonna get me a shipment of champagne.
when it's here. Shut up. Excuse me, sugar. Skynda på då. Skynda på då. Hör jag. Ta det. Funkar bara. Hoppa in i fickan då. Det är snabbare, jag har kopplat så bra. Jag har bara svidare som annat. Så. Grab this wheel. Jag Lackvin är så fina. Lackvin måste finnas fina ikväll. Vinnade liksom. Ögonen svider som vannat. Så. Så har jag det liksom. Sälja den för det. Sälja den och inte någonting. Jag kan gå på. Jag kan gå på här. Cargo bomb. Går inte. Det är för tung för att lyfta. Cargo bomb. Should I go?